Gaston, el cuat? The shadow. Das ki shadow. We need a shadow. Yeah. Gaston, numero cuatro? No, yo la posté al número dos. Número dos. Ana, numero ocho? Okan, numero tres. Numero tres. Marilyn? Sigue participando. No, yo le digo. Hanna, det är videodagbok nu. Mm. Vi är på galopp. Och vi gör somras. Ja, det är jättefint här. Liksom, som man känner på. Vi har numero 9. Mm. Vi har liksom bara satsat lite. Jag tog mitt lyckonummer. Du tog den med lägst oss, va? Nej, jag tog den som vi såg. Ja, den vi såg. Gaston tog den med bäst odds. Jag kan söka sig. Ah, hon tycker om jockey. Ah. Okay. Så här ser det ut här då. Vi är i Buenos Aires. Vad heter Plaza de Italia, va? Fast det heter inte det. Hippodromo. Hippodromo. Och det är det trav här, Hanna? Nej, det är galopp. Det är mycket coolare. Mm. Då ger hästarna liksom allt. Mm. Okay. Ja, då får vi kommentera sen vem som vann då. Ja. Ja. Vi hoppas kanske att vi kunna känna ihop till resan på det här. Ja, och att vi kan hyra en ny bil och lämna vår häst hemma. Nej då. Ja, det är bra.